på med nästa videoklipp på samma vis som med det gamla. Att träna upp mitt självförtroende inför kameran. Jag har lite bättre självförtroende idag för jag fick ganska mycket positiv respons från mitt förra videoklipp. Varför exakt vet jag inte riktigt. Det var ett väldigt bra klipp. Jag tyckte det var ett lyckat klipp. Det enda som inte vart så väldigt lyckat kanske, det var... jag fick ingen 4K-upplösning på på YouTube. Så om man tittade på datorn så kunde det vara lite sån här pixelsmed som det kallas för. Jag har gjort ganska mycket research nu då, efterhand. Så jag har fått lära mig ganska mycket nu. Ganska mycket jobb har jag lagt ner. Men jag fixar nu, så nu vet jag hur man får 4K. Så jag tänkte prata lite grann om det idag. Eller i det här klippet. Så vi kan väl börja med det med en gång egentligen. Jag ska visa här. Jag har förberett också alltihopa. Och så ska vi ha lite bakgrundsmusik. Nu glömde jag slå på bakgrundsmusiken. Men jag tänkte vi slå på bakgrundsmusiken nu. Och så kan jag börja med att visa här. Då fick jag börja med att läsa här. Allt det här då. Jag googlade egentligen bara och tog väl egentligen första bästa länken. Så jag fick börja med att läsa igenom allt det här. Men till slut så kom jag ner hit. Och då läste jag det här. Och då fanns det ett format som kallas för VP9. Och det var man då tvungen. Ni kan pausa det här sen och läsa om ni vill. Så han visar här då. Så det ska funka då. Så då använder jag det här programmet som kallas för Shotcut. Så då ser ni ju här. Det är ju jäkligt mycket här att välja på. Så jag hittar i varje fall redan. Då finns det finns här. Den här kallas för VP8. Om man håller musen så här. Så kommer det upp så där kan man läsa lite grann. Men den under kallas för VP9 då. Och sen finns det även här finns det också som kallas för Alpha. Och vad jag kan läsa så ska det vara exakt samma de här. Sen finns det en som heter YouTube också. Men jag kör på den här. Och det är samma där när man då ska in här. Då får jag pröva sen. Och då fick jag då får man ju välja här då 60 fps har jag ju på den här kameran. Eller på de här kamerorna. Så jag fick välja den då. Och så sen har man, du ser man måste ställa, det här ställs in automatiskt. Men det är ju också upplösningen av 4K. Och så får man gå in i den här. Och då finns det något som heter bithastighet också. Och där fick jag också läsa på YouTube faktiskt. Där hade de så man kunde läsa vad man skulle ha. Vad man hade beroende på vilken upplösning man hade. Så då är det den här då. Och det funkar hyfsat bra. Det tar inte så lång tid att ladda upp och sådär. Det går ändå hyfsat snabbt. Och sen upptäckte jag också alltså det här med den här bilden som jag har här. Upptäckte jag sen. Det här är ju på dator. Och på datorn då ser det ut så här. Men ifall man går in på en telefon och kollar. Då har jag även laddat hem ett sånt här skitbra program. Nu ska vi se. Nej, nu kan jag inte visa i det här programmet. Ja, men det gör ingenting. Men i varje fall, går man in och kollar på en telefon så ser det inte exakt likadant ut. Och det är ingenting som jag planerar. Men i efterhand när jag väl har tänkt på det så tänker jag att vi kör på det. Det går säkert att liksom göra någonting så att det blir exakt samma båda. Men det är lite konstigt för det var liksom det jag försökte med. Men jag har inte lyckats med det. Men vi kör på det där så får vi se hur länge det går i sig. Jag hoppas på väldigt länge. Nu slutar den här. Tror vi ska börja om med den här. Så. Ja, så det var det. Det här är programmet också som jag fick leta reda på för att få så att man kan se, så att jag kan se mig själv hur jag ser ut och sådär, hur det ser ut och man kan göra mig större och sådär, men jag har valt att göra så här. Och sen sista saken jag skulle vilja inflika, det är den här bilden. Jag tror många funderar nog lite grann varför jag har valt den här bilden och sådär. Och det här är ju från ett spel som heter Far Cry 3. Och jag har kollat upp nu ifall, alltså hur pass ofta den här bilden liksom har visats i medier och sånt där. Men det är lite så underligt så här, alltså typ, bara för att den är med på ett spel så är det liksom socialt accepterat och marknadsföra sånt här. Det här är ganska extremt. Men liksom när jag har den så här och försöker starta en YouTube-kanal och visa vem jag är, då är det helt plötsligt inte så socialt accepterat, för då kan det klassas som att jag
är kriminell. Och jag vet inte riktigt om jag riktigt är så väldigt kriminell. Det kan jag inte säga, men jag har ju varit lite grann i det där. Så lite koll har jag ju ändå. Så det var lite det jag ville visa, och jag tänker väl köra på den här, köra på den där så länge jag törs och så länge jag kan, för att jag tycker om den. Så har man kniven här också. Ser ut som att det hör till datorn, men det gör det inte. Ja, så det var dagens träning. Så lite bättre självförtroende, och jag tackar för all positiv respons jag har fått. Skitkul. Och jag planerar också att tacka alla som ger mig positiv respons på något sätt. Jag vet inte, ha någon tävling eller dela ut några presentkort eller vad som helst. Men ja, jag planerar att tacka dem med något typ av samarbete med någon i varje fall. Så jag jobbar på det. Jag har även skickat iväg ett mail till Therapy Music som det heter. Så får vi se om de svarar på det mejlet, så ska jag ta med det i nästa videoklipp om de har svarat. Det får vi se. Men jag hittar kanske någon. Så det blir allt för idag. Ja.